damer och herrar, jag hälsar er hjärtligt välkomna till Stockholm Arlanda flygplats. Av säkerhetsskäl ber vi att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Håll stolsrygg och bord uppfällda och mittgången och övergången fria från handbagage. Detta gäller då tills skylten med säkerhetsbältet är släckt. Vi ber att vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Och innan du lämnar planet, kontrollera igen extra gången att du inte glömt något ombord. Var uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet och bryggan. Vidare är rökning tillåtet först när det kommer till ett rökområde. Mina kollegor och jag vill tacka för att du flyger med oss på SAS och Starlights. Vi ser fram emot att se er ombord hos oss igen. Tills vi ses nästa gång säger vi på SAS tack så mycket och önskar er en fortsatt trevlig kväll. Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm Arlanda Airport. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep your seat back and table upright and the aisle and emergency exits free of cabin baggage until the fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening overhead compartments to prevent baggage from falling out. And before leaving the aircraft, please check that you have it for that and anything on board. When disembarking, please observe a possible difference in the level between the aircraft and the gate bridge. Furthermore, smoking is only permitted in designated smoking areas. My colleagues and I would like to thank you for flying with SAS and Starlights. We look forward to seeing you on board again soon. From all of us at SAS, until next time, thank you and have a good evening. Crew is on board, cross check and report.